She's spot one. Ja just det, min större är ledaren för byn. Jag har sett, alltså det är så mycket folk som dubbeljoinar. Tydligen så är det 29 lag i flera lobbies. Ja, jag såg 55 när jag körde duos. Jag bara, nice. Ja, vart droppar vi då? Det är Sandell. Sandell, men du varför? Har den. Jag har inte sett dem som svar på mig. För det är du som är ja, men squad kingen. Det går bra. Så gott, Valle. Jag är inte signad. Vart ska vi då? Ska vi försöka kontesta Wailing eller tror du det är typ 50 lag då? Jag hade gjort det. Vi landar varsitt, eller två kanalerna där, två kanalerna där. Och sen teleporteras vi in samtidigt. Jag landar med marker. Ja. Jag landar där. Du får gå med Dommy. Nej, vänta, vem landar då? Dommy vart? Kommer inte hoppa för han är urtabbad. Jo, nu är han här. Nu hoppar han. Nej, han har varit. Tjena gubbar. Ja, vad var det jag sa? Tjenis. Jag hörde att det är ett snack här inne. Vi är själva. Nej, det är vi inte. Det är ett lag som kommer med oss. Ja, ett lag. Jag går med. Norr om oss. Jag går med. Jag älskar mina tittare, för att se mig när gamet har startat. Ja, men det var exakt det där jag sa nyss. Vadå? Nej, han bara, nu kommer han komma tillbaka för han har varit mutad och uthärbad. Och sen kommer han skylla att vi inte sa någonting. Ja, det gör ni ju inte. För fan, nej, men du sitter ju för fan mutad. Du sitter ju för fan mutad. Ja, ni sitter och dansar i lobbyn. Tror du jag kan sitta och lyssna på era jävla ja, dans. Men du sitter ju för fan mutad i Discord, din lilla mugg. Ja! Ja, då hör du inte våra danser i Discord. Där. Nej, du vill att vi ska komma och kyssa på dina tår. Det hade faktiskt varit ganska nice, eller? Ja, det hade det till och med för min då. Ja. Det är ett lag landar i mitten där, så... Vi skiter i mitten bara, va? Nej, de är här, de är på mig! Någon jag är ju fan i mitten! Ja, men... Så där går det när man är mutad. Jasper, jag kan... Vänta, så många kycklingar är det? Ja, vänta. Chilla nu. Jag kan dö nu. Jag kan ha full till dig, Jasper. Har en shot? Alltså, vågar jag tela mig in dig i frågan? Nej, gör inte det. Jag klarar mig. Här, Jappe här. Där och... Jag tar den här sköten. Nej, vänta. Jag skojar, inte alls till full sköld. Han var en broder, va? Det är jättemånga som har skrivit till mig idag, Jappe. Du dödade Jerry igår vid 2-3 tiden på natten. Det är någon enda snubben som sitter och fejknickar som tydligen är svinduktig. Du körde ju natt. Solos? Ja, nej. Nej, för fan. Fuck the fucking world. Jag behöver en shotgun. Alltså var de, jag såg bara två landar där i mitten, jag vet inte hur många det är så. Det är förmodligen att jag ska, så du bara skiter dem och farma. Jag kan hämta plan, så har vi plan sen. Jag behöver bara inte en shot. Jag vet att alla röster är konstiga, så jag har försökt lösa det, jag går till Edit-huset där uppe. För det finns plan där uppe också. Ja, vi har vid huset där. Jag får hitta en extra shotgun kan jag komma. Ja. Jag behöver... Ja, vi bara farmar hela... Är det kastat scripts, yes? Sidde låter till och med gammal. Oj. Ja, då är det buggat alltså. Ja, då är det buggat. Wow! So sick. Alltså, jag grät och skrattade när jag hörde hur ni låter på min stream. Men alla mina tittare får höra er. Kunna det, Joppe! Ja, det är Sandell här. Och så kommer lilla Sidde bara. Ja, det är Sidde. Vad vild. Ja, jag är själv i Wailing, eller? Good snack, boys. The fucking world. Jag känner lite så nu. Jag vet, alltså, det är så sjukt jävla konstigt alltså, att alla... Det är som att ni har voice changer på. Jag hör er helt perfekt i mina hörlurar, men alla tittare hör det som om ni har voice changer. Men det är ändå gött snack. Det är ju det. Det är ju allmänt gött snack på. Är du i mitten, Domi? Nej, du har... Nej, jag har typ däremot. Men är det farligt i mitten eller ska jag göra det sen? Det är på kanon, i alla fall. Jag har 4 minis på mig, jag kan göra med mig. Ja, men jag har fullt. Jag drar upp tepe. Ja, det finns en extra shotgun eller? Nej, jag hittar inte ens en enda alltså. Det ligger en grön tack här borta. Ja, men då kommer jag till dig. Ish, nej, i det här säkert typ. Där kanske? Nej, det måste vara typ här. Jag har kollat. Där uppe. Då ska du bara flytta berg hjälpa jag, boys. Har du mycket tinn eller? Ja. Jag blomsar tinn. Tinn. Hide. Det är ganska skar här också alltså.
Vilket lilla käk? Där jag har markat. Aha, du har så högt rike. Han har kommit innan zonen börjar komma då. Vet du fan, det är valuta där stället alltså. Jag är på väg. Okej, okay, jag är sure. Nej, de har inte voice changer, de låter bara så, det är jättekonstigt. Det är den sjukaste buggen jag har haft på 5 år på min stream, jag fattar inte vad som händer. Jag har gjort allt för att försöka få det att försvinna, det försvinner inte. Sanna, lade du flygplan med dig eller? Ja. Då kommer jag och låta den lilla kåkarna till köttgrann. Jag har minisar och 2 big shields på den. Vänta, jag ska bara ta lite buggen. Det ligger en chug här, det ligger medfield. Vänta. Jag behöver bara hitta bingen. Jag har 2 betingar på. Ja, men jag kommer till er, jag försöker bara hitta köttgrann. Gasen är åt det här hållet, vi vänder. De får komma till oss. Aha. Någon behöver bära, alltså vi har plats. Ja, jag har plats, kom. Till lugnt, vi outrunnar gasen med den här brumbrumman. Vart ska... Åh, jag hittar shotgun. Här är ingen jävla massa grejer. Jag slår på ett stort pot på mig. Den var du snabb på. Tycker du? Jag har rift här. Jag kommer hoppa in i rift då. Jag vet inte. Landa på planet, Jeppe. Kommer. Åk inte iväg från mig då. Jag har en blå pump, eller blå och här lilla pump, digel 3 minus har 2 byggs. Nu får du dyga. Nu får du dyga, du vet när man har såhär täppt i näsan. Dyg! Jappe! Ja. Jappe! Bra Jappe! Jappe streama, Jappe streama väl eller? Ja, jag streamar. Jappe streamar, varför skriver du så? Jag är caps med bror, du blir tajmat och drar. Vi behöver landa och ge dem med big shield. Bara dem. Släng bak en så spammar jag i när jag ska va. Det finns ett till flygplan om vi ska ta 2. Jag droppar allt mitt träfångare. Kolla om ni ser någon. Ni ska kunna farma de här upgraderna över man vart där. Helvete om folk har dotat en farma. Skulle behöva farma någon. Alltså jag är 8-3-1. Jag har 9-1-1. Macken då, är den helt? Annars 9-1-1 lull. Heter vi by the way? Det är lootat där, men man kan ju farma på lastbilar och grejer. Alltså jag har 0 språk så... Folk här. Jag ser bara en snubbe där. Sluta ta loss där, måste jag. Det är bra. Det här kan bli... Jag kan spåra på en. Han är helt ensam. Hoppa, vi dör den. Jag dinkar. Han är hallå, det är inte ens i W, är det inte ens honom eller? Vad gör ni boys? Ja, ni blockar. Oh my god. Jag står och försöker... Vi har zonen. Berget över oss. Är det nog? Jag vill ut alltså. Jag skjuter ner. Oh shit. Ja, den där dynamiten. Boys, jag har ju bild på ett där uppe alltså. Ja, jag är på väg upp. Jag lasrade en utav dem. Det är GG boys. Nej, det är jag vet inte om skjuta ner dem, jag vet inte hur många de är där. En edit, sanier. Oh my god, jag kommer stycka med tror jag. Jag kan inte sätta traps heller. Jag pumpar den 75 alltså. Okej. Är det ni som spränger ner eller? Nej, inte mer, jag droppar ner. Jag är mer än grann. Akta på... En har droppat ner dem. Jag har droppat två bärs. En är vid mig. Än är vi med. Hoppa ner. Jag fick kill på ena. Dör där. Bra, alla döda va? Det är ju massa dotter. Han dog dir va? Ja, han dog dir. Det blåa pumpar. Yikes. Yikers. Ja. Är du maxad i metall eller? Jag är maxad i metall. Ja med. Sandell, har du 50? Det låg blå pump där, ja. Dödan. Ta den här istället, så vi får med oss allt. Jag har en 50 också. Jag har en mini, så att jag skulle kunna ta någon nade som det finns. Vi behöver flya snåt, alltså. Det är close. Kan ni droppa lite mats, eller? Om ni har maxat det med allt. Jag har 4-1-9, så jag har inte jag jättemycket. Jag har 4-7-9. Eller 10. Vad du? Sida. Ja, han tog där uppe, men looten gick ner. Ja, ta ut den en gång. Aha. Någon som kan bära en mini, eller? Ja, jag har 6 minis. Ja, det ligger en mini här.
Jag har två stora på mig. Det ligger mini längst ner kan bara. Där. Använder du din stora vapen? Sandell, kom och ta min bigger. Vad tar mini? Det är bra alltså. Men det bara kasta bort. Mer gärna, det ligger 300 igen till alltså. Ja, jag droppar. Ja, här ligger biggen. Ja, jag har den. Knas alltså, skåds alla tackar dig på i mun på alla. Jag är cappad i metall, jag skulle bara ta lite. Ja, vi tappar ju inte två hela tiden nu tappar vi en. Bättre än igår. Inget snack. Jag hade nog kan. Har du sniperskott eller? Alltså jag fattar inte vad sicken. Har du egen eller? Ja. Okej. Okay. Så där hur mycket sniperskott har du? Jag har 18. Jag behöver dem dock inte. Nej, jag kan ta dem. Jag kör digel. Kan jag sätta digel pressure. Du borde bara springa syd alltså. Jag kan inte slå. Nu kan jag. What the fuck var det där? Och så kommer den här. Det är bra, vi behöver döda det ett tag innan det laggar ut och sånt. Jag tycker vi låter andra lag fighta så bara vi chillar. Ja. Alltså, vem har typ squadfighter i man fan har splot? Alltså. Varför har de behövt med squad? Vi har riffs här. Det känns inte så. Ja, bygg in dem då så lurkar vi dem. Eller turtlar. Fight framför oss. Folk här nere. Det är tre riffs här. Men kom till mig bara. Det är jättedumt. De har värsta fighten. Ja, det är det. Jag har en rift på mig. Ja, men det ligger tre rifts här också. Du ser när jag tar dem så fort nästa zon visar sig. Har du på dig? Jag ser ju hela dig. Här då, ser du den nu? Nej. Varför ser jag inte den? Alltså, jag har portar rift. Hej, jag tar sett mig för 5 dollars. Vad är det riftar efter? Hörde du? Ja, de har inte rest, men vi tar. Ja. Är det någon berg som är redigt, eller? Det är där uppe, om det är... Ja, vi kan ta det högsta. Vi tar varsin. Ja, vi tar varsin. Elliot, tack så jättemycket för 5 dollar. Det är högsta här. Alltså, bygg i metall. Jag har fan max i metall, alltså. Folk där borta. Bygg typ 3 uppe, någon sån där. 2, jag vet inte. Kanske inte plus bygga så mycket mer. Jag bygger 2. Jag bygger 2 med. Ja, 2 räcker alltså. Det här är fjärde chatten. Elliot, tack så jättemycket för 5 dollar, släppskattas. Kung, är du med? Ja, det är en först. Det är en vägg bakom dig, de är utifrån det ska komma att bygga skott. Ja. Så börjar du bygga bort det. Folk okay. Bakom oss. Jag står och sönder min vägg. Ja, jag tar ju bort det. Sa ju det. Eller? Nej. Jag ska bygga bort RPG-spot när du kommer sitta spåra på dig. Jag vill inte bli sniperad från syd. Det är ju enklare att dra sniperskott där, men jag var där och träffa in. Vad är det för? Sniper-ammo. Tack. Jag har digel så. Jag har 6 dynamiter också. Yes. Är det nu vi blir pushade av typ 8 ramper med varannan då? Nej, det är nu vi blir pushade av 4 flygplan, 8 flygplan va? Det här då känner mig inte så. Folk överallt runt oss. Utropstecken scream, vad det är för något. Slå folk där nere. Taggat 50 vitt. Det är kingen som dansar. Jag kan inte säga vem, men någon är taggat 50 vitt. har du en digel? Jag har digel, ja. Hallå? Ja. Ser du träbasen nedanför oss till 255? 255. Ja. Kan du ta väggen där på min nedräkning? Vilken? Den längst åt höger? Du ska vänta. Närmast åt oss längst åt höger. Ja, det blir skitbra. Ja, jag tar 1, 2, 3, gör det. Vi behöver inte waste med skott. Någon vid bron är i alla fall taggad 50 kyl. Eller 50 vit. Oh my god, det sitter en launchpad på hotellet alltså. Vill vi ha den? Vi tar 55 000 meter, men det hade typ varit värt. Det är värsta buildfighten så här på oss. Vi har zipline som är otroligt nice. Ja. Under oss, 2 stycken åt olika håll.
Du får testa dem först bara, och se om det blir. Mm, jag ser så att de oljer och sånt. Yes. Ja, vad var det jag menar. Packar vi tack på dem, välkommen. Jag droppar inga frames just nu. Det är någon som zipplade sönder där nu. Vi behöver gå in ett... Så fan, ni kan kunna hämta den där launchen nu, tror jag. Vi har ett airdrop bakom oss också. Launcha till launchpadden. Ett helt lag sub, ett helt lag sub. Åh, men... Hur? 50 armor. Shit, vad de kör. Jag bara 8 skott får jag spara den. Ja, men jag kan splitta. Här. Det är ett lag i hotellet, boys. Okej. Okay. Men, Kolla airdropet. Ingen vi klarar av att... Ja. Då kanske du pushar nu alltså. Jag är med dig. De pushar dig. Typ en lys skit jag är sjuk i huvudet. Ja, där. Ska vi döda dem eller? Ja. Ja. Nu bara kolla här. Loppar kniven. Det är stor pot där dock. De är bara två tror jag. Hade de någon healing eller? Den andra sprang, det var bara... Ingen bandage eller medkit eller? Vi drar nu. Jag har bara ett medkit. Nej, inget sånt. Nej. Jag har medkit. Jag kommer hämta då. Ja. Kan du ta med dig då? Ja, jag har ett medkit på mig alltså. Den andra gick här någonstans. Tack så jättemycket, måste det uppskattas. Den sniper var sjuk. Oj, oh, jävlar. Du har det där laget där uppe som inte kommer att vara... En stor spelare. Ja, det var han. Akta basen, 2-10 på bergen, de kommer att skjuta på oss när som var. Tack så jättemycket, måste det uppskattas verkligen. Tack så jättemycket. Ska vi ta under där vi är bron typ? Ja, vi är innanför alltså. Det borde inte pusha, vi pushar in. Men får vi ändå... Någon av er som behöver mäta eller? Nej, jag har 9, 8, 9... Eller 8, sitter folk här 10. Också? Gör du då? Jag har 3 dynamiter kvar. Ja, jag kan spränga bort dem. Bara gå förbi. Lägger dynamit, jag tog en sådär mycket. Han till vänster där. Ge mig märket bara. Jag bara... Nu är bara hila här och då. Har du någon... jag splittar. Splittar? Ja men alltså... Med. Jag kan tillbaks. Det låg ett stort pot borta också. Ja men jag hade ju... Jag var tvungen att ta med medkit. Grannling. Var fan är de? Okej, nice. Vi är innanför här. Alltså jag har rift till nästa zon också. Jag kommer fan till jag. Vi behöver inte bygga så mycket mer då. Nej men det. Vi kan göra någon combo framför oss, Tommy. Du ser andra, den mest, du ser dem framför oss. Jag har ingen sniper kvar, jag drog en grapple istället. Men vi ser väl, ska vi lasra någon? Ja. Försöker få en hål. Försöker springa samtidigt. Jag får se lite vad vi ska springa. 72 armor på ena. Assa boys, följ med mig bara. Vi kan köra, nej, vi borde chilla. Sen kan vi rifta och ta... Varför? Vi har ju gratis rot in där nu. En attackar 72 kilo i alla fall. Kom nu bara! Ja, vi är efter. Ja, de har helt gratis här. Så. Ja, vi är efter. De lägger dina snipeskott sen så jag kan spamma med dig. Över oss, ett helt lag typ. De tittar inte på oss. Nu gör de. En är dink, en är minus 100. De har tagit över min ena vägg här vid. Baka den. Fightas vi eller vad händer? Nej, jag backar. Kör skit. Tommy, har du sniper brother? Ja. Har någon av er 50 eller? Ja, jag har 50. Jag har inget annat kvar. Jag har splittat minis så jag har någonting att bära. Ska se om jag kan få en pick med digen. Jag har fått mycket tags med digen och armor. Jag vill fan längre upp, William. Ja, vi kanske måste göra dem. Men vi har rift till typ försöka ta högre nästa zon alltså. Ja. Då kommer vi börja ta kills. De har nollat ut turret. En är precis utanför. En är precis utanför. Framför oss, boys. 30 kvar. En stor steg står på den vägg här. Lockad. Jag stänger igen. Ett hoppe. Han är ingen knockad. Han är ett hoppe, Sander. Ett hoppe. Nice. Jag fick en till. Hans kompis var den jag knockade. Jag fick skjuta på oss uppifrån. Båda är döda.
Vi lyfter boys, stanna. Sitt ovanför mig, sitt ovanför mig. Jag kommer lyfta här. Stanna högt. Okej, bara häng i luften tills vi blir skjutna på oss. Det här var drömmen om vi kan nå till edgen. På det där berget i marken. Möjligtvis. Nej, vi kommer åka ner för långt. De som riftar nu kommer vara över oss på den. Ja, men jag tror vi når edgen, ja. Tror jag. I värsta alltså tanken... Jag kommer nog inte då. Nej, jag kommer inte aldrig göra det. Nej, vi kommer inte göra det. Från vi ska typ landa bakom dem högt. Eller ska landa lågt, jag har dynamiter. Vi är jättefint. Vi får välja oss snabbt. Bara landa på backen här och bygga in oss eller? Ja, jag blir sönderskjuten. Jag landar bara. Jag drar edgen, ja. Jag drar mini. Vi är i zonen här, vi är i zonen här. Nu är det squad lag, boys. Rakt utanför oss, bakom oss. Han går upp högt. Hur kan du lagga när det bara 20 färs dock? Inte skumt. Död här bredvid mig, död bredvid mig. Vi ska tillbaka. Vi kör tillsammans, vi kör inte upp den här bra då. Jag fick en pick där. Det är inte våran den där. Han är här. Avrätta. Jag tar upp quadlunchen. Har du byggt den eller? Bara spring. Kör bara loggan hela. Vi är med bakom oss. Knockar den. Jag drar mini. Jag är med dig nu. Nedskjuten. Okej, de är jättehögt upp. Har vi sprouts eller? Ja, jag har. No. Kan du skjuta ner dem på något vänster? Det har varit drömmen alltså. Måste ladda. Hoppa ner på oss, Tommy. De springer tillbaka. De hoppar ner på oss. Vi måste här bak. Det är inte ens med vad som fucking hände typ. Jag är vid det sönder. Ja, det var en under oss men vi typ tog golv och bytte bort den. Jag häglar nu. Jag börjar få slut på rockets, boys. Men nej, det är nog fortfarande folk ovanför dem. Ja, det vet jag inte. Ett hopp i under. Jag letar efter han, jag skämmer. Du behöver inte dubbel vän på bort. Ja, med mig, jag har han. Jag är i zonen här. Jag drar mini. En är rakt över. Knockad den. Jag har high ground. Jag är mid ground. Han är märket som skiter där. Åh! Ligger inte bort mig! Jag är stendör, boys. En till knockad. Jag har high ground längst upp alltså. Jag är mid ground. Jag har ingenting att heala mig. Jag har en slurp, det är allt jag har. Jag ger dig slurpen. Jag så snabbt du kan. Nej, jag kommer inte in när du är med min storpotta då. Vi behöver droppa ner, Jeppe. En är lockad, vi... Jöks. De är du ja, men, kan. Ja, det är bara... Du vinner. Du vinner med dem. Snyggt, boys! Oh my god, vad det inte alls var nära att vi... Nej, det var ingen galen klädd. Du ville bara hoppa ner och ge lite style. Fast Adel, jag fick alltså stod och sprayade. Style point.